Nu ska vi testa Rotate-verktyget. Vi börjar med att gå från Object Mode till Edit Mode. Med A så kan jag avmarkera allt. Vi ska markera en yta, välja det här. Och med höger musknapp väljer jag till exempel den här ytan. Jag trycker på R och så får jag rotera. Om jag vill låsa till Z-axeln så ser rotationen ut så här. Y-axeln så här och X så här. Om jag vill ha 20 graders lutning skriver jag in 2,0 så här och med Enter avslutar jag.